Jag ska säga dig någonting som faktiskt är rena sanningen. Jag älskar skådespelarna. Jag älskar dem som företeelse. Jag älskar deras yrke. Jag älskar deras mod. Eller dödsförakt, eller vad du vill kalla det för. Jag förstår deras flykt. Också deras svarta, hänsynslösa uppriktighet. Tänk, jag trodde alltid att stora konstnärer upplevde andra människor med en stor medkänsla. Att de skapade ur ett stort medlidande och ett behov av att hjälpa. Men det var dumt. Ser ni spegeln? Du är vacker. Kanske är du vackrare nu än på vår tid. Men du har förändrats. Jag vill du ska säga att du har förändrats. Vet att man ser sitt liv klart en enda gång. Att alla skyddsmurar man byggt upp omkring sig faller ner. Man står där naken och frysande. Ser sig själv precis som man är. En enda gång. Säg inte på mig. Och så dåligt samvete. Alltid, alltid dåligt samvete. Det är en ständig ångest. Det är som i helvetet. Ibland när jag ligger vaken om nätterna så undrar jag om jag överhuvudtaget har levat. Och då undrar jag också om det är på samma sätt för alla människor. Eller om somliga människor har mer begåvning för att leva än andra. Eller om somliga människor aldrig lever, bara existerar. Marianne kanske fuskar blicken lite. Ser ut som ni tyckte, ser ut som ni tyckte om varandra. Så ja, så ja. Och så le lite mot varandra. Så där ja. Stilla, stilla, det är bra. Alldeles stilla så. Skulle Peter tycka det var roligare att vara man? Och gud bevare mig väl, ett en förfärlig tanke. Ja. Vi kvinnor har rätt att begå många försyndelser mot våra män, våra älskare, våra söner. Blott icke detta att såra dem i deras värdighet. Ingen man är stor inför sin hustru. Nej. Gud är nog inte gift. Du är så fin. Du är inte lik någon annan. Du är precis som någon inom film. Ja. Ja, det är det. Stå alldeles stilla. Säg ingenting. Jag är tyst som muren. Jag älskar dig. You may kiss me now, honey. Farewell. Monica, vi måste göra något riktigt av livet. Vi ska ha det fint ihop, Monica. Vi ska alltid hålla ihop. Bara du och jag. August Strindberg, han sa någonstans. Jag undrar om det finns något ohyggligare än en man och en hustru som hatar varandra. Nu kom smällen. Skälet till avgörande är att jag inte vill ha dig. Du är feg! Ja, det är. Det här livet äcklar mig till kräkningar. Du lämnar mig inte utan hopp då, Johan. Va? Även om du inte tänker komma tillbaka så kan du väl säga att du kommer tillbaka. Va? Jag måste gå nu. Marianne. Det stämmer ju inte. Det hänger inte ihop någonting. Jag fick en fasansfull förnimmelse av att det var döden som stod där utanför dörren och väntade. Varför måste jag lida som i helvetet av min likgiltighet? När vi kunde få trygghet. Så att vi vågade visa varandra ömhet. Jag måste gå nu. Jag blir aldrig som du, aldrig. Jag ändras hela tiden.
Om jag kunde tro på en sanning. Dörren öppnades. Guden som kom ut var en spindel. Jag tror inte Gud finns. Om han finns, så hatar jag honom. Hennes sjukdom är hopplös. Till min skräck märker jag min nyfikenhet. Driften att registrera förloppet. Att koncist notera hennes gradvisa upplösning. Att utnyttja henne. Men du, kan man vara en och samma människa? Precis på samma gång. Jag menar, bara två människor. Jag har inte... Du är inte så ensam om din ensamhet som du själv tror. Att vara övergiven, det vet man. Man ska nog inte tala om det. Kvinnor borde tala med kvinnor mer öppet och oftare. Mina systrar, Karin och Maria, är här för att hälsa på mig. Det är underbart att få vara tillsammans igen som i gamla dagar. Det finns ändå en slags nåd. Jag menar den oerhörda möjligheten att få ta hand om varandra. Jag var så fruktansvärt naiv. På äldre dagar har jag fått en tredje medarbetare. Det är min erfarenhet. Jag tänker aldrig mer låta dig försvinna ur mitt liv. Jag tänker envisas. Jag ger mig inte. Även om det är för sent. Jag tror inte att det är för sent. Så nu är jag här. I din hand. Och jag i din. Allt kan ske. Allt är möjligt och sannolikt. Tid och rum existerar icke. På en obetydlig verklighetsgrund spinner inbildningen ut och väver nya mönster.